förra året eftersom hon haft en morgonanställning tidigare. Han arbetade hos polischefen. Bors var dessutom inte helt säker på att han skulle kunna dölja sin aversion gentemot Garcia för de fel och misstag han och hans partner begått när de utredde för Lorenfallet. När våldsroten kallar måste man alltid ställa upp. Är det inte så? Han log på nytt. Vi jobbar faktiskt på OU, enheten för att öppna ouppklarade fall, sa Ryder. Garcias leende stelnade. Och för ett kort ögonblick tyckte sig Bors se ett plågat uttryck i hans ansikte. Ryder hade arrangerat mötet hos intendenten via en av hans assistenter och hade inte sagt något om vad det gällde. Becky Villoren, sa Garcia. Ryder nickade. Hur visste ni det? Hur visste det? Det var jag som ringde den där killen i er grupp. Talade om för honom att det fanns DNA sparat i fallet. Och att han borde se till att det kördes mot registret. Inspektör Pratt. Just det, Pratt. Så fort er enhet hade kommit igång så ringde jag honom och sa att han skulle titta på Becky Villoren och att det hände 1988. Vad fick ni fram? Ni fick en träff, inte sant? Ryder nickade. Vi fick en bra överensstämmelse. Vem var det? Jag väntade i 17 år på det här. Var det någon från restaurangen? Bors blev en aning förbryllad. I mordutredningen fanns visserligen en del sammandrag av intervjuer med anställda på Robert Villorens restaurang. Men ingenting som hade fångat deras intresse. Ingenting som väckte deras misstankar eller som de tyckte skulle behöva följas upp. Det fanns heller ingenting i utredarnas sammanfattningar som pekade mot restaurangen. Att nu få höra en av de ursprungliga utredarna föra fram åsikten att mördaren borde ha funnits bland de anställda där stämde inte med den dokumentation av fallet som Ryder och han ägnat förmiddagen åt att plöja igenom. Faktiskt inte, sa Ryder. DNA-körningen pekar på en man som heter Roland Mackey. Han var 18 år när mordet begicks och befann sig i Chatsworth vid den tiden. Vi tror inte att han har arbetat på restaurangen. Garcia rynkade pannan. Han såg både konfunderad och besviken ut. Har ni möjligen hört det namnet förut? Frågade Ryder. Vi kunde inte se att han fanns med någonstans i mordutredningen. Garcia skakade på huvudet. Jag kan inte erinna mig att jag har hört det. Men det var ju så länge sedan. Vad är det för en? Vi vet inte så mycket än. Vi håller på att kartlägga honom och har nyss börjat med det. Jag är ganska säker på att jag skulle ha kommit ihåg namnet om jag stött på det tidigare. Det var hans blod på vapnet, inte sant? Det är vad vi hittills har kommit fram till. Han har en hel del bakom sig. Inbrott, häleri och narkotikainnehav. Vi tror att han mycket väl kan ha tagit pistolen vid ett inbrott. Absolut, sa Garcia. Som om hans privata åsikt gjorde det till ett faktum. Vi kan utan vidare binda honom till vapnet, sa Ryder. Men vi söker kopplingen till flickan. Vi hade hoppats att ni kunde erinra er något. Har ni hunnit tala med föräldrarna? Inte än. Ni är första anhalten. De där stackarna. De blev fullständigt knäckta. Så ni har hållit kontakt med dem? Ja, till en början. Så länge hade han fallet. Men när jag blev biträdande kommissarie och bytte avdelning blev jag tvungen att släppa det. Det var i den vevan jag förlorade kontakten med dem. Det var mest Muriel, modern, jag talade med. Fadern. Det hände något med honom. Det gick ut för. Han flyttade hemifrån, de skildes och allt det där. Han förlorade sin restaurang. Det sista jag hörde var att han levde på gatan. Då och då dök han upp vid huset och bad Muriel om pengar. Vad var det som fick er att säga att det troligen var någon från restaurangen? Garcia skakade frustrerat på huvudet. Som om han försökte skaka fram dolda minnesbilder. Jag vet inte, sa han. Jag minns inte. Det är mer en känsla. Det var något konstigt med det där fallet. Det var något som inte stämde.
På vilket sätt då? Ni har helt säkert läst utredningen. Hon blev inte våldtagen. Någon bar henne upp för sluttningen och ville att det skulle se ut som självmord. Det var ganska klumpigt arrangerat och blev istället en ren avrättning. Det handlar knappast om en inkräktare som träffade på henne i huset av en slump. Det var någon hon kände som ville att hon skulle dö. Någon som själv tog sig in i huset eller fick en någon annan. Ni trodde att det hade med graviditeten att göra, sa Ryder. Garcia nickade. Det trodde vi också. Men vi kunde aldrig få fram något konkret. MTL. Kom ni underfund med vad det betyder? Garcia såg förvirrad ut. Ryder fortsatte. Det var initialer för någon som Rebecca skrev om i sin dagbok. De finns med i rapporten från förhöret som ni hörde med föräldrarna. My true love. Kom ni ihåg det? Ja, visst, ja. Initialerna. Det verkar vara en sorts kod. Vi fick aldrig någon närmare klarhet i det där. Har ni letat efter dagboken? Bosch nickade. Vi söker efter allt bevismaterial. Till exempel dagboken och pistolen. Det verkar som om lådan med bevismaterial har försvunnit från bevislagret. Garcia skakade på huvudet och gav intrycket av en man som under ett helt yrkesliv varit tvungen att ständigt konfronteras med sådana frustrationer. Det förvånar mig inte det minsta. Det är väl vad man kan vänta sig av den här organisationen. Ja, ni har så rätt. Men en sak vet jag. Och det är att om de hittar lådan så kommer inte dagboken att finnas i den. Hur vet ni det? Därför att det var jag som lämnade tillbaka den. Till föräldrarna. Till flickans mor. Som jag sa blev jag befordrad och förflyttad. Och vid det laget hade Ron Green gått i pension. När jag lämnade över alltihopa till andra så visste jag att det skulle läggas på is. Ingen skulle intressera sig för det som vi hade gjort. Så jag talade om för Muriel att jag skulle sluta och gav henne dagboken. Stackars människa. Det var som om tiden stannade för henne den där juledagen. Hon blev som förlamad och kunde inte komma vidare med sitt liv. Jag minns att jag besökte henne strax innan jag skulle sluta. Det var ungefär ett år efter mordet. Hon ville att jag skulle titta på Beckys sovrum. Det verkade helt orört. Det såg likadant ut då som det hade gjort den kvällen flickan försvann. Ryder nickade sakta och Garcia sa inget mer. Så småningom harklade sig Bosch, böjde sig fram och ställde på nytt samma fråga till Garcia. Direkt när vi kom hit och talade om vår DNA-träff så frågade ni om det var någon från restaurangen. Varför gjorde ni det? Bosch kastade en blick på Ryder. Att se om hon blev förargad över att han också började ställa frågor. Hon verkar inte reagera. Jag vet inte varför, sa Garcia. Men som jag sa hade jag hela tiden en känsla av att var där man skulle hitta lösningen. Det var som om vi aldrig kom åt allt som kunde finnas dolt där. Ni talar om flickans far. Garcia nickade. Han var knepig på något sätt. Vi tyckte det i alla fall när vi jobbade med fallet. På vilket sätt var han knepig, sa Ryder. Innan Garcia hann svara kom en av hans uniformerade assistenter in. Intendent Garcia. Alla är samlade i konferensrummet nu. Och klara att börja. Okej, jag kommer om ett ögonblick. Efter att assistenten lämnat rummet tittade Garcia på Ryder som om han glömt hennes fråga. Det finns ingenting i mordutredningen som pekar ut fadern som misstänkt, sa Ryder. Varför tycker ni att han verkade knepig? Jag kan inte förklara det. Det var min känsla. Han reagerade inte som man förväntar sig att en far skulle reagera i en sån situation. Han sa aldrig något. Han blev aldrig ursinnig eller började skrika. Jag menar, någon hade ju dödat hans lilla flicka. Han
Han sa aldrig till Ron och mig att han ville vara med när vi tog den som hade gjort det. Det hade jag faktiskt väntat mig. Enligt Bosch var alla inblandade fortfarande misstänkta. Trots att man genom DNA-matchningen kunde binda Mackie till mordvapnet. Misstankarna inkluderade naturligtvis också Robert Veloren. Men Bosch avfärdade omedelbart Garcias instinktiva känsla när det gäller faderns sätt att reagera på dotterns död. Efter att ha utrett hundratals mord visste Bosch att det inte gick att bygga teorier om misstänkta anhöriga på deras sätt att reagera. Han hade bevittnat alla sorters reaktioner och visste att de inte betydde någonting för utredningen. En av dem som utåt mest högljutt gett uttryck för sin sorg hade senare visat sig vara den skyldige. När han avfärdade Garcias instinkter och slutsatser betyder det också att han avfärdade Garcia som utredare. Garcia Green hade begått en del misstag i början men hade sedan genomfört en formellt korrekt mordutredning. Dokumentationen bar vittnesbörd om det. Men Bosch antog nu att det som var välgjort hade gjorts av Green. Han tänkte att han borde ha insett det när han fått höra att Garcia slutat med mordutredningar när han blivit erbjuden en chefsbefattning. Hur länge höll ni på som mordutredare? Frågade Bosch. I 3 år. Och hela tiden i Devonshire. Det stämmer. Bosch gjorde ett överslag. I Devonshire var mordfall relativt sällsynta. Det betyder att Garcia som mest kunde ha haft hand om 20-30 fall. Det betyder att han saknade den erfarenhet som erfordrades för att kunna genomföra en utredning på ett tillfredsställande sätt. Bosch ville gärna hinna med ytterligare några frågor. Hur var det med tidigare partner, sa han. Hade han samma uppfattning när det gällde Robert Veloren? Han var nog lite mer positivt inställd till honom än jag. Har ni fortfarande kontakt med varann? Med vem? Flickans far? Nej, Green menar jag, sa Bosch. Nej, han gick i pension för många år sedan. Det vet jag. Men har ni fortfarande kontakt med varann? Garcia skakade på huvudet. Nej, han är död. När han slutade bosatte han sig upp i Humboldt County. Tyvärr tog han med sig pistolen dit. Han fick plötsligt all tid i världen och ingenting vettigt att göra. Så han sköt sig. Garcia nickade. Bosch sänkte blicken. Det var inte Ron Greens död som tyngde honom. Han hade aldrig träffat Green. Men han skulle ha varit en värdefull länk till fallet. Han insåg att Garcia inte skulle vara till någon större hjälp. Kan rasism ha spelat någon roll i sammanhanget? Frågade Bosch och tog på nytt ordet från Ryder. På vilket sätt då, menar ni? Frågade Garcia. Jag kan inte se hur det kan passa in här. Det var ju ett blandrasäktenskap. Flickan var blandras och pistolen kom från ett inbrott hos en person som hade trakasserats på grund av sin religion. Det är väl ändå ganska långsökt. Är det något med den där Mackie som tyder på det? Det är inte omöjligt. Ja, vi hade ju inte den stora förmånen att få arbeta med en namngiven misstänkt. Vi såg i alla fall inga sådana tecken på den tiden när vi jobbade med